Ja. Det är så billigt att åka. Fredrik Savstad heter jag. Jag är kommunstyrelsens ordförande och kommunalråd här i Tyresö kommun. Det har jag varit sedan 2009 och då var jag faktiskt den yngste för tillfället i Sverige när jag tillträdde. Men som vi konstaterade, jag fyller nämligen 40 häromdagen och då konstaterar man att nu har jag kanske blivit vuxen i alla fall. Jag är väldigt skeptisk på den punkten för med det. Vi ska nu åka en tur genom Tyresö och se oss omkring vad som händer och finns här. Och det tar cirka 3 timmar eller lite knappt brukar det ta. Jag kan också berätta att vi har med oss en fotograf som heter Håkan och Kristin från kommunens informationsavdelning och de ska skriva lite reportage om att vi gör det här en gång om året eftersom det här är ganska, vad vi vet, hyfsat unik sak som de flesta kommuner inte gör. Så om det är någon som absolut, absolut inte vill vara på bild får ni säga till Håkan helt enkelt. Annars är risken att man kommer på kommunens hemsida eller i vår kommunbilaga till exempel som går ut i Tyresö. Vad kan jag mer säga som inledning? Ja, jag sa aldrig det. Jag representerar Moderaterna för övrigt. Det kan ju vara bra att veta att det är Alliansen som sedan länge styr i den här kommunen. Om man har flyttat hit från någon kommun som inte hade så. Vi är ju då det största politiska partiet i Tyresö. Sen tror jag varje val sedan 98. Kommunen har idag 47 200 invånare ungefär. Vi växer, vi har under ett antal år växt med nästan 1000 personer om året, men i år ser tillväxten ut att stanna på ett par hundra. Det beror ju lite på hur fort de bygger färdigt sådana här hus, som man kan se här utanför. Vi brukar också konstatera att Tyresö ligger nära till det mesta. Det är nära till Stockholm, det är nära till natur, det är nära till kultur, det är nära till bad, det är nära till det mesta. Och det beror på att det är en ganska liten kommun. Vi bor på 10 200 hektar, om det säger kanske inte så mycket. Det är 69 kvadratkilometer och det innebär att av de 290 kommuner som finns i Sverige så är vi den 276:e största. Det finns alltså bara 14 som är mindre. Och en oändlig massa som är mycket större. Dessutom så är vi en av Sveriges absolut mest naturskyddade kommuner. Det är nämligen så att nästan 40% av all markyta i Tyresö är antingen naturreservat eller del av Tyresta nationalpark som ju till hälften ligger i Tyresö och till hälften i Haninge. Och är den enda urskogsmiljön som ligger storstadsnära i stora delar av Europa. Tyresö har ju också en ganska lång historia. Vi kommer passera och prata lite om det på olika platser vi åker förbi. Men första gången Tyresö nämns i skrift, det brukar vara sån här bilstolpe. Det var 1364, men då hade det bott folk här väldigt länge kan man väl konstatera. Därför att det finns ju redan från tidig medeltid och ännu längre tillbaka olika lämningar. Och det är ju så att det som idag är Tyresö var ju för riktigt länge sedan under vatten. Och en del av de första saker i Stockholmsregionen som stack upp ur havet när landhöjningen slog till efter istiden är ju då de bergstoppar som finns ute på vår halvö, på Brevikshalvö. Och där kan man då tänka sig att man paddlade runt med små kanoter och jagade sälar en gång i tiden. Det gör vi inte längre. Däremot ska vi jaga vildsvin. Vi ska besluta nästa vecka att vi ska försöka bli av med lite av vildsvinen som springer runt och förstör i Rackstaområdet. Så är det. Det här är i alla fall, vi befinner oss just nu mitt i Tyresö centrum som är i en stor utvecklingsfas. Vi brukar säga att vi ska läka såren från 60-talets stadsplanering. Då gjorde man nämligen någonting som är unikt i Tyresö. Man kom på en ny stadsplaneringsidé som man kallar den konkava staden. Det innebar att man la låga byggnader i mitten och så byggde man höga byggnader runt om.
Och hela världen vallfärdar till Tyresö för att studera detta fantastiska exempel, står i en historiebok om kommunen. Sen kan vi konstatera krasst att alla åkte hem och gjorde precis tvärtom. Eftersom det är det bästa slöseriet med mark man kan tänka sig. Men det har ju varit också under väldigt lång tid, så att stora delar av de ytor som är här är ju då, som ni ser, det är parkeringar, det är att ligger idrottsanläggningar och det har varit små låga saker. Och sen ett antal år tillbaka så pågår ju då en omvandling. Så att hela det här området etappvis ska byggas om med bland annat 1000 nya bostäder, men också då mer utrymme för butiker, mer utrymme för kommunal service och eller välfärdsservice kan man säga, men också mer utrymme för idrotten och kulturen. Och när vi har åkt färdigt så kan man också promenera upp här tillsammans med Jeanette här och se, träffa de som driver biografen, som är en ganska liten unik byggnad här bakom. Så vi menar ju då att även kultur och nöje ska spela en stor roll i den nya stadsdelen då, så att säga. Och det här blir ju också en väldigt stadsmässig miljö, eftersom man bygger med liksom slutna kvarter och tänker ungefär som, ni vet, de mest populära ställen att bo på är ju faktiskt slutna kvarter i Stockholms innerstad liksom. Men det är ett process som kommer pågå ganska många år. En del har ju kommit igång. Det här är ju då det som är på, ja, utanför fönstret på min vänstra sida är ju då den första delen av det här som vi börjar se. Det där ska bli 16 våningar högt och innehåller ganska många små hyresrätter. Jag tror det är ungefär 120 lägenheter i det där huset. Och ja, ni har ju säkert också sett på andra sidan den allra första etappen av centrumutveckling, som är det stora höghuset med tillhörande stadspark och sådant som ligger på den sidan. Men på ett sätt är faktiskt det här det största projektet vi haft sedan 60-talet. Jag kan också nämna att det som är rakt fram här är kommunens största kommunala, faktiskt enda kommunala äldreboende och också sådana trygghetsbostäder för äldre. Så att den lite ljusgulare tegelbyggnaden är då Björkbackens äldreboende som är kommunalt. Och det som är rakt fram i lite olika färger, där också ligger en del annat i huset, är sådana trygghetsbostäder. Också riktade till äldre. Ska vi åka då lite grann kanske? Ska jag sätta mig ner på stolen så jag inte far ut genom fönstret. Också nämna att hela det här stadsbyggnadsprojektet då, som kallas Norra Tyresö Centrum, är miljömärkt enligt en internationell standard. Vi var först i Sverige med att använda det, vilket är lite roligt, tycker vi som är nördiga politiker. Eller gillar att bygga saker i alla fall. Det finns ju en hel del idrottsanläggningar här i centrum. Vi passerade Bollmorahallen som är en mindre idrottshall, men här ligger också Tyresös nuvarande ishall. Den är byggd på 70-talet. Den ska faktiskt rivas och ersättas av en annan ishall som kommer att ligga ungefär 50 eller 100 meter längre ut mot Tyresövägen. Där spelar Tyresö Hanviken, heter de, sina hockeymatcher, och de är nu uppe i division 1, som ju är tredje nivån i seriesystemet efter att ha gått upp förra säsongen. Och själva Tyresövallen då, fotbollsanläggningen, det är hemmaplan för Tyresö Royal Crown, som spelar i högsta ligan i amerikansk fotboll och har vunnit blivit svenska mästare vid något tillfälle. Men det är också hemmaplan för Tyresö FF, vars herrar i år ser ut att vinna division 4 för en comeback i division 3 nästa år. Den vägen. Och också då deras damlag som nu för tiden spelar i division 1, men som kanske bara kommer ihåg för några år sedan var bland de bästa i Sverige och tog sig både till SM-guld och hela vägen till final i Champions League, där de dock förlorade. Sen gick de olyckligtvis i konkurs. Sånt kan hända i den branschen. Innan man byggde centrumet i Bollmora, alltså Tyresö centrum, så var ju det här kommunens huvudcentrum. En sån större del av befolkningen på den tiden bodde här. Och kommunhuset, det första kommunhuset i kommunen, låg precis rakt framför bussen här, borta vid infartsparkeringen. Man använde det fram till då 60-talet när man byggde i centrum, så att säga. Och det var från 30-talet framåt. 1951, det är inte sådär vansinnigt länge sedan, då var det fyra människor som...
går det fel ligger Kumla skola, Trollbäckens bibliotek, förskola och annat. Och på höger sida här är Trollbäckens kyrka. Det är kyrkoval idag också för den som vill rösta, så hinner ni göra det innan de stänger. Jag såg att oppositionsrådet från Socialdemokraterna stod där och delade ut valsedlar. De ställer ju fortfarande upp i kyrkoval, det gör ju inte vårt parti. Huset på höger sida här är Trollbäckens fritidsgård som heter Kringland. Den är planerad att rivas, den ser ju inte så snygg ut som ni ser, och ersättas med en ny fritidsgård inne på skolans område och då bostäder på den högra sidan. Och även om det nu ska byggas nya hus här så är tanken att det ska göras utrymme för alla de här restaurangerna. Den här bensinmacken som ligger här ska nämligen flyttas. Och det ska då till våren, tror vi, påbörjas ett byggprojekt här på vänster sida. Nu åker vi på en ganska lång gata som heter Kärrvägen som går genom de östra delarna av Trollbäcken. Och det är då, om man kör från Haninge mot Tyresö så är det ju en genväg från att köra här för att komma till Tyresö centrum. Men det får man inte för det förbjuder genomfart mellan Bollmoravägen och Gudebroleden längs Kärrvägen och Vändelsövägen. Och det är ju för att vi inte vill ha trafiken i så hög utsträckning genom villområdena. Och radhusområdena, som ni kan se så ligger det ju också några radhus här på höger sida. Om man skulle välja att svänga höger, vilket vi inte ska göra, då kommer man ut till den delen av Trollbäcken som kallas Själsätra, som är den delen som är nyast vad det gäller bebyggelse. Där finns det en hel del villor också, men också lite annat. Men där finns också en intressant gammal byggnad som heter Solsäter, där det brukar firas midsommar och som ägs av det kulturella folkdansgillet. Det är en väldigt fin gammal byggnad uppförd i så här, vad säger man, nästan fornnordisk stil, fast den är gjord och byggd någon gång i början på 1900-talet. Göra, men också vad man inte ska göra. Jag tror det är lika viktigt att läsa den som det här kan hända som att det här kan inte hända. Och då är det ju möjligt att med balans bygga 6 000 nya bostäder på 20 år, det är ungefär 300 om året. 4 000 av dem kommer att kunna byggas inom 1 kilometer från Tyresö centrum. Ungefär 1 000 i Trollbäcken och ungefär 1 000 i Tyresö strand och Östra Tyresö. Och då innebär det att vi ändå kan bevara de gröna stråken och den gröna strukturen som finns genom kommunen. Vi befinner oss i ett område nu som heter Farmarstigen. Här är det gott om radhus och lägenheter. Några nya hyresrätter som byggs just nu till vänster där. Njupkärs skola på höger sida. Förskoleklass upp till årskurs 6 finns det där. Det ni ser bortanför träden där till höger är Graningsringen. Vi ska se det även från ett annat håll. Graningsringen är Sveriges näst största runda kvarter i diameter. Det är bara Grindtorp i Täby som är större. Så när man flyger kan man orientera sig på vilken väg man kommer till Arlanda beroende på om man ser Graningsringen eller Grindtorp. Projekt. Det här är Tyresö bostäder också som bygger. Det här projektet kallas Hasselbacken och när det är färdigt så är det ungefär 200 nya lägenheter. Första inflyttning på den vänstra sidan här är någon gång i slutet på nästa sommar. Vi räknar ju då med att om man faktiskt bygger 6 000 bostäder på 20 år att runt någonstans knappt 1500 av dem byggs av Tyresö bostäder, alltså vårt eget ägda bolag. Och då är ju det rakt igenom hyresrätter. Sen är det ju så när det gäller resten att det finns andra aktörer som också är intresserade av att bygga hyresrätter och det är glädjande. Men vi vill ju gärna ha en rimlig fördelning mellan hyresrätter och bostadsrätter också så att det finns ett utbud som passar många. Man ser Tyresöhallen som är vår största sporthall, idrottshall. Solceller på taket har den, kommunvapnet på väggen. Den byggdes ut för ett antal år sedan för att möta då de krav som är från moderna från idrottsförbunden. Hemmaplan för Tyresö handboll och för Tyresö Trollbäcken, eller som de på brand kallas TT innebandy.
De har ju spelat då elitserier eller högsta nivån både för damer och herrar i innebandy och för damer i handboll. Flera SM-guld på damsidan i handboll, för Tyresö handboll. Nu är damerna och herrarna i handboll i allsvenskan som är näst högsta och damerna i innebandy är näst högsta och herrarna i divisionen under det. Vi körde också förbi Nyboda skola som byggdes om för ett antal år sedan. Det brukar gå att vända genom att möjligen köra upp och runda. Det går inte under där, va? Då får man nästan packa runt. Vi ska runt i den här korsningen. Ja, precis. Rakt fram ligger nu då Graningsringen, det stora runda kvarteret. Det är totalt över 960 lägenheter. Vilken vänrad i den här hade, det var ju fantastiskt. Och själva torget här med ICA-affären och annat är ganska nära att sättas igång ett byggprojekt också för att göra mycket trevligare torgmiljö med flera bostäder och bättre utrymme för butiker, bättre bussanslutning och bättre fungerande korsning också för den delen. Vilket är ett spännande projekt som vi tror mycket på. Sen finns också ett stort stadsutvecklingsprojekt som är nästa stora steg som kallas Vättingebacken. Och det är att bygga en yttre ring så att säga av andra typer av bostäder runt Graningsringen i slänten ner mot parkstråket och på de parkeringsplatser. Vi är väldigt mycket för att parkeringsplatser ska hellre bli bostäder med parkeringen under. Det är ju smart markanvändning. Tillbaka då förbi Tyresöhallen här och Nyboda skola. Nyboda skola är ju då en skola som inte har lågstadium utan börjar årskurs 4 och går upp till högstadiet. På det här området ligger också kommunens kulturskola där man kan lära sig spela instrument och göra massa sådana saker. Och föreningsgården Kvarnhjulet som är där det finns utrymme att boka lokaler för föreningar och olika kulturaktiviteter och sånt. Här ligger också vår största fritidsgård och också en verksamhet som heter Bonsa som riktar sig till äldre ungdomar. De som är lite för gamla för att gå på fritidsgården så att säga. Indelad i så här långsmala gränder. Man kan liksom inte köra på tvären mellan dem om man inte passerar antingen här på Bålmoravägen eller på Tyresvägen. Och det beror ju inte på att det är den mest rationella planeringen ur trafikperspektiv utan helt enkelt på att marken däremellan inte går att bebygga för att det är de naturområden som ska bevaras och då kan man heller inte dra vägar tvärs över dem. Passerar vi centrum igen då och då kan vi ju se om man ser till höger så kommer alldeles strax Tyresös stadspark som byggdes färdigt för 2 år sedan. 2,5 år sedan. Och bortanför den både lekpark och skatepark och snart också ska vi sätta igång och bygga en parkourpark. Och här ser man också då Tyresö View som är det 23 våningar höga huset. Det är det näst högsta bostadshuset i Stockholms län. Bollmoradalens kyrka här också till höger, byggd på 60-talet. Vår huvudbussterminal passerar vi just igenom. Och ska nu ta höger igen upp längs Myggdalsvägen till Fårdala och Krusboda. Eftersom vi ska nå ner vänster där. Kommunen och fick tillsammans med föreningarna pengar från Allmänna arvsfonden för att göra specialanpassningar så att det finns en hoppgrop där man kan öppna golvet och landa i såna här skumgummi-grejer och sånt. Det ser väldigt kul ut och om man åker dit och provar. Nu svänger vi ner mot Alby friluftsgård och naturreservat. Rakt fram så ligger Nyfors som är precis utanför gränsen till reservatet. Ett vackert litet område där man kan promenera ner till vattnet till en av de strömmande forsarna som ju hade med industriepoken att göra. Och det som idag är en naturskön idyll där man om man natur kan träffa den berömda fågeln strömstaren var alltså fram till 1930-talet ett industriområde. Och det är väldigt svårt att tro idag för det finns inga spår alls nästan kvar av detta. Nu kör vi alltså ner till Alby som är vårt ett kommunalt då, naturreservat som är upprättat för det rörliga friluftslivets skull. Alltså egentligen inte för att bevara blommor och blad utan för att vi ska ha ett stort område att ha det trivsamt i. Vi ska alltså köra rakt igenom den bommen här. Så nu ska vi köra rakt igenom bommen här. Vi har en nyckel med oss, annars så tror jag att den här bussen kan forcera den i och för sig. Men vad tror du? Ja, vi vill inte testa det. Men vi har med oss en av de hemliga nycklarna i alla fall. Ska vi se.
Så det betyder nämligen att vi närmar oss vår fikapaus. Det är väl en rolig budskap, eller hur? Här i området då finns Albysjön som är en populär badsjö med mycket grejer, och det finns också utegym, motionsspår, på vintern skidspår, elljusspår en del, men också mycket annat, och skidspåren fortsätter också. Så man kan fortsätta åka över Nyfors, över Flaten, över Gammelström och hela vägen ända in i Tyresta nationalpark och tillbaka. Man kan alltså åka skidor till Haninge och tillbaka. Allt är inte lika välspårat, men eftersom man inte får göra hur som helst i själva nationalparken. Men på vår sida och på deras sida som inte är det, spårar vi med riktiga maskiner då. Och det finns ett utvecklingsprogram för Albyområdet som jobbades fram. Mycket stort intresse bland föreningar och kommuninvånare kring det, som handlar om hur vi ska locka fler människor hit och ha fler aktiviteter och mer händelser i det här området. Och det finns planer då också på att bygga ett, ta tillvara gamla samlingar av första prästen flyttade hit 1634 och den sista flyttade härifrån 1938, så 304 år av prästgård var det. Den äldsta huvudbyggnaden idag är från tid 1800-tal, och de äldsta delarna av det som finns kvar är från 1700-talet. Och det är då deras lilla bryggarstuga där man gjorde öl på den tiden. Och naturligtvis var det väl bakstuga också. Det finns ett gravfält här. Det är upp till vänster här faktiskt. Också då från långt, långt tillbaka i historien, som visar att det fanns människor här för länge sedan. Och då ska vi se, måste vi använda lite på den här också? Ser det ut som det? Ja. Hoppas det är samma nytt. Jag har inte till höger där nere ser man. Håkan, är du med? Ja, bra. Vi har inte tappat bort vår fotograf. Det känns tryggt. Då ska vi se. Då kör vi lite långsamt här genom resten av Ullbygårds område. Ja, det kan ju locka dina föräldrar. Men det skulle vara... Oj, så fint det blev. Ja, det är så fint. Jämfört med liksom verkligheten så blir det så fint. Ja, nej, det skulle nog vara bra. Min mor har alltid jobbat inom äldreomsorgen i Kiruna. Så det skulle vara fint, tänker jag, om hon själv bor där. På höger sida pågår det just nu planering för, bland annat för att bygga äldreomsorg som idag inte alls finns i Tyresö strand, men också en ny vårdcentral som inte heller finns i Tyresö strand. Och också lite olika typer av bostäder.
i ett projekt som är tänkt att matcha det som ligger tvärs över vägen här. Nu gör vi så att vi kör rakt över någon del. Ja, så vi ser den här torget här bakom där. Och nu är vi framme vid själva Strandtorget som är centrum i Tyresö strand. Och här har vi en fin rondell. Alla rondeller längs Tyresövägen har ju ett sjötema. Den här har ett ankare i mitten. Och nu tänker jag att vi tar vänster här på Maria Sofias väg. Döp efter Maria Sofia della Gardi, hon som dominerade industrin på 1600- och 1700-talet, var det väl 1600-talet. Strandtorget här har lite olika butiker, bibliotek, bakom det Strandskolan och Strandhallen. Restauranger finns här också. Trädgårdsstaden är ju, det här området kallas Trädgårdsstaden och bygger på en brittisk stadsbyggnadsprincip från 30-talet som är väldigt populär. Väldigt fina miljöer och det här är då byggt också i en arkitektur och en stil som ska anknyta eller se ut som en äldre bebyggelse med tanke på närheten till Tyresö slott och Tyresö kyrka och den historiska miljön. Och det är då meningen att det som fortsatt ska byggas också följer det mönstret. På vänster sida är det seniorlägenheter, seniorgården. På höger sida bostadsrätter och egna radhus. Och det finns då olika etapper av Trädgårdsstaden med lite olika design. Och alla kvarter och gator här har namn med anknytning till Tyresö slott eller till konst. Och det beror på att prins Eugen, den store målaren, bodde 16 somrar på Tyresö slott. Prinsvillan, precis. Så att vi har då akvarellen, penseln, staffliet, målarprinsens väg och så vidare och så vidare. Och så gatunamnen är då Lagergrens väg, målarprinsens väg, Maria Sofia, Scheffer, della Gardi, Rynning och så vidare. Allting med anknytning till Tyresö slott. Tyresö strand var ju också ett fritidshusområde, men en och annan gammal bebyggelse fanns här. Sen började det byggas villor lite sakta från 50-talet och framåt. Och det, men på 80-talet bestämde sig kommunen för att planera då mer i området och då, det är det som då har blivit då Trädgårdsstaden, varav två etapper är byggda. Idag kan man säga att efter 25 år så återstår det 3 stycken pusselbitar att lägga ut i Tyresö strand, alltså som ännu inte är byggda men som har varit planerade i väldigt många år. En av dem är på vänster sida här, där det också ska in några fler hyresrätter faktiskt. Tyresö bostäder äger nämligen den här marken och vill bygga lite där. Och så är det också den tredje och sista etappen av själva Trädgårdsstaden som också ska anläggas, och den ska anläggas snett fram till höger här. Nu måste vi ta vänster och sen höger igen för att komma runt. Men uppe i detta parti av skog där vi ska blanda upp dem med bostäder. Tyresö strand är ju både på grund av varierad arkitektur, varierade tomstorlekar, varierad typ av bebyggelse, men också på grund av den kuperade och omväxlande terrängen ett väldigt attraktivt bostadsområde. Och det kan man ju se på prisutvecklingen i det här området, och inte minst. Eftersom man på ena sidan har Erstaviken och möjlighet till både bad och båtliv, och på andra sidan har man då hela Alby naturreservat och direkt bara någon kilometer bort anslutning till själva nationalparken. Och det finns service och butiker och allt möjligt här, så man kan leva sitt liv här utan att egentligen lämna Tyresö strand om man är till ett hemmakär. Och så tar vi höger ner på Strandalén. Här i denna rondell så har vi en mast från ett segelfartyg med vågor ska det symbolisera på marken där. Nu svänger vi in på Strandalén och här ligger det också lite verksamheter. Det här just nu pågår det masshantering här för alla kommunens väg och ombyggnader i Östra Tyresö, så att det ligger här. Kommer ligga här några år till, men sen så småningom ska även där kunna byggas förskola, skola och bostäder som hänger ihop med Trädgårdsstaden. Nu åker vi in i den del av Tyresö strand som huvudsak är villaområden. Och här kan man också se att det är även här då stora höjdskillnader. Om man ser upp till vänster här strax så märker man att det klättrar på. Och där uppe ligger en del hus, det går branta vägar upp. Och där uppe finns det hus med fantastisk havsutsikt. Det ser vi. Det kan man inte.
Jag hörde precis att de sa att vi inte ska köra den vägen. Nej. Ja. Och det är säkert många som har sett den tv-serien, eller hur? Det är ingen som känner att de är en Ove, va? Det är bra. Det finns alltid några Ove i varje kommun, så är det. Men vi har alltså ringt TV4 och bett dem spela in på vår sida också och köra en ny serie som ska heta Skuggsida. Tänk att det skämtet kör jag varje år och det funkar varje gång. Men jag byter publik varje år, så är det ju. Längre bort här, vi kan tyvärr inte åka där för det går inte att vända. Där ligger ett nybyggt område som heter Strandängarna. Det är väldigt fina hus. Några ligger faktiskt på pålar ut som bryggor ut mot i vassen, ut mot vattnet. Fantastiskt attraktivt område som byggdes klart förra året, det sista. Och till vänster finns också ett väldigt fint nybyggt litet område som heter Strandudden, där vi hade ett gammalt båtvarv en gång i tiden med mycket föroreningar och sånt som togs bort, och istället blev det väldigt fina bostäder. Och här kan vi också se ett exempel på hur man kan bygga upp på höjden här och liksom få in husen där det egentligen inte borde gå. Och så ser det ut om man tar en tur här med bilen eller väljer att promenera runt, att det är väl, att man verkligen använder den här terrängen för att få in sina hus liksom. Det är bra motion att bo där uppe också, man ska gå upp och ner varje dag. Nere i Verstaviken finns ju också en stor badplats, Strandbadet, som vi rustade upp och gjorde om förra året. Och där finns också båtklubb och där bryggorna har byggts ut för att rymma fler båtar. Och förhoppningsvis så kan vi nästa år börja bygga ett hus som kan inrymma restaurang eller café nere vid vattnet, vilket idag faktiskt är något som saknas här och som skulle förhoppningsvis kunna bidra till att göra området ännu trevligare och ännu attraktivare. En riktig skärgårdskrog helt enkelt. Nu fortsätter vi genom villadelarna av Tyresö strand längs Kärnstigen. Och även här är det då en varierad typ av villabebyggelse från, sträcker sig från 70-talet egentligen och fram till det mest moderna som idag är populärt. Som den svarta här till vänster som man ser alldeles strax, en typisk arkitektlåda i modern tappning. Alla gillar kanske inte den arkitekturen, men den är ju just nu väldigt populär i alla fall. Men det finns ju också en del fina exempel på bebyggelse från andra epoker så att säga, som den vita till höger där. Det finns ju väldigt bra sims. Ja, det är det. Ja, det är helt sant. Bår du i villa också? Ja. Inte svart. Nej, inte nu. Men också lite sådär modernt. Stram. Så hon säger en gång så var det en guide som sa att titta lite så ska man braken. Och så blev vi så här. Ja, vi är ju olika och det är ju härligt. Det är ju så bra. Vi har väldigt många fartkupp i Tyresö. Det gör det lite trevligt. Det blir lite äventyr att åka runt på karusell. Man kan ju se då här på vänster sida att de här husen ligger ju alltså alla ända längst borta där vi ser själva åsen och inte nere på gräsmattan som man kanske skulle vilja ställa dem om man bara fick göra som man ville så att säga. Nu svänger vi vänster för att åka Breviksvägen ut på Brevikshalvön en tur. Rakt framför oss ligger området runt slottet och kyrkan. Det är Tyresö församlingshem som ligger här borta de lite ljusgula byggnaderna nere till höger där.
passerar vi Slottsvillan till vänster som är den äldsta förskolan vi har i bruk i kommunen. Som förhoppningsvis den som snart ska ersättas med ny, för den byggnaden är inte jättebra för arbetsmiljön kan jag konstatera. Vi åker då nu på Breviksvägen som vägen byter namn här borta i rondellen och från Tyresövägen till Breviksvägen eftersom vi är ute på Brevikshalvön. Hela Östra Tyresö genomgår nu en väldigt långsiktig process. Den började i mitten på 90-talet, eller nej förlåt, vi började på 00-talet ska jag säga. Då man tog en fördjupad översiktsplan 2003 för hela Breviksalvön och den sydöstra delen av kommunen Racksta, Bergholm, Solberga. För att steg för steg långsamt bygga ut med kommunalt vatten och avlopp och därmed också låta släppa fram större byggrätter så att man kan bygga större hus här så att säga. Det var ju då gamla planer med fritidshus mestadels här ute. Det är ett väldigt omfattande arbete och vi kommer att, vi har hållit på då i 20 år ungefär, eller i alla fall 18 år och vi kommer att hålla på i, räknar vi med nu, 25 år till innan vi är färdiga. Området, karaktären här är ju det här spricklandskapet och i och med att vi har Erstaviken på vänster sida och Kallfjärden på höger sida så är det inte så gott om utrymme heller. Men vi har också beslutat oss för att det ska vara stora naturtomter som gäller här, så att för att få stycka sin tomt krävs det att man äger minst 6000 kvadratmeter. Och det är ju för att vi vill inte ha för många fastigheter här för att det pallar inte infrastrukturen vare sig vad det gäller miljön eller vad det gäller vägkapacitet eller annat sånt. Den här delen av Breviksvägen som vi åker på nu är ombyggd för något år sedan och förbättrad då så att det är lättare att ta sig hit och härifrån. Och ett viktigt skäl för kommunen att engagera sig så mycket i detta med att gräva kommunalt vatten och avlopp och ta alla, många av de här kostnaderna är ju också miljöskälen eftersom vi har ett ansvar för att minska utsläppen i Kallfjärden och i Erstaviken och därmed i Östersjön. Nu kommer vi fram till vad som är en liten, vad kan man kalla det, centrumpunkt här på själva halvön, för här ligger nämligen Breviks skola. På höger sida, det är en friskola drivs av Pysslingen och har barn upp till årskurs 6. Kan vara en av väldigt få skolor i Sverige som har sin egen badbrygga faktiskt. Nere mot Kallfjärden här. Och då så, det ser ut som man kan åka tvärs över här. För jag får med det att de har öppnat släpp på busstrafiken här i alla fall. Vi provar att köra på den helt nybyggda vägen här rakt upp. I den långsiktiga planeringen för Brevikshalvön så är det ju då tänkt att man ska behålla det här med stora tomter och i huvudsak villor. Men just här vid skolan finns det ju ett litet område på vänster sida där man skulle kunna bygga några lägenheter. Det kan ju till exempel behövas även lägenheter för äldre i den här kommundelen och så. Så att där finns en av de två möjligheterna egentligen på hela halvön att göra någonting annat så att säga. När vi kommer över det här backkrönet så kommer vi att befinna oss i närheten av det gamla tegelbruket. Och det är då ännu en del av industrihistorien här i Tyresö. Så om man får ner till på höger sida här en bit ner mot vattnet så finns det alltså gamla lergropar där man tog upp leran för att bränna tegel och sen forslade man då teglet med båt in till Stockholm till olika byggen då under en period av 200 år. Så det var en viktig del och jag kan konstatera att våra entreprenörer och vår VA-avdelning och trafikavdelning har gjort ett fint jobb med det här arbetet. Vägen ser ju jättefin ut. Jag kan säga att innan de byggde om var den hälften så bred och fanns ingen gångbana heller. Däremot har vi inte fått upp belysningsstolparna än, för det kommer ser ut som. De fanns inte heller innan vi byggde om så att säga. Så när, i och med att kommunen då tar över vägar steg för steg från vägföreningen som finns här i området och då bygger om dem, då blir det ju så att de större gatorna får gång- och cykelväg och riktig belysning och så vidare, medan de små gatorna ju inte har det. Det bidrar också till bättre säkerhet i området, tryggare skolväg för barn och så vidare. Nu kommer vi precis ut ur den färdigbyggda etappen och in på den gamla vägsträckan igen. Men
vi är ju busslinjetrafik, så det är ju här. Det står är genomfart endast buss i linjetrafik, men jag tänker att det kan vara vi idag, eller hur? Nu korsar vi här Nytorpsvägen, tar slut och vi kommer istället in på Tegelbruksvägen. Och då får vi vänster. Ner till höger här, några hundra meter ner, så kommer man till vattnet igen. Och där ligger också en båtklubb. Och där, det är den, ner till höger är den etappen vad det gäller ombyggnad av vatten och avlopp och vägar och större byggrätter som kommer att beslutas och byggas närmast i tiden, så att säga. Det är etapp 11 av 22 i den inre delen och ytterligare 12 i den yttre delen. Om man skulle välja att svänga upp för den branta backen till höger, då kommer man att passera alldeles i kanten av Stockholms skärgårds högsta berg, Telegrafberget, som är den toppen här uppe till höger. Det finns ett utsiktstorn där om man orkar klättra upp. Det kommer inom kort också att bli ett naturreservatsområde, vilket det inte är idag. Nu är vi nere i Trintorp. Här har vi en korsning. Vi ska svänga vänster. Trintorp har ju då lite service och så vidare. Här finns också bryggan för Vaxholmsbåtar. Här möts busslinjerna. Här finns infartsparkering. Här finns badplats. Här finns gästbrygga, båtklubbar och annat. Och här är tanken att man på längre sikt kan göra någon form av minicentrum för själva Breviksalvön. Med kanske några bostäder och därmed också möjlighet till ytterligare någon butikslokal för att få lokal service i området. Man kan tänka sig eller föreställa sig lite så här Dalarö stämning där liksom. Den som är nyfiken på Breviksalvön kan jag tipsa om att det finns en bok som går att köpa både i Tyresö bokhandel och på kommun- och servicecentrum, jag minns rätt, som handlar om utveckling på Breviksalvön. Och hela då historien både om hur sportstugområdet kom till och de gamla fina grosshandlarvillorna som ligger längst ut och mycket annat också. Bland annat då att när man drog igång busstrafiken hit ut på smala grusvägar på 40-talet. Och det är därför det fortfarande finns busstrafik, för idag skulle ju SL aldrig gå med på att börja köra bussar på så smala vägar som det finns här ute om de inte redan hade funnits innan SL fanns, så att säga. Nu svänger vi in i riktning då mot Tyresö slott, en av två infarter till slottsområdet. Här, om man ska se vad blir det blir på höger sida nu, svänger på höger sida av bussen här, så kan man se också en dagvattendamm som ligger här. Dagvattendammar har ju en viktig betydelse också ur miljöperspektiv, därför att det är ett sätt att rena regnvatten. Man lägger ju dem då i lågpunkter dit regnvatten rinner och då renar det och bidrar till att rena regnvattnet innan det tar sig ner i grundvattnet eller ut i sjö och sjöar eller hav. Och det har vi byggt ett antal på olika ställen. Det är en viktig del i kommunens miljöarbete. Och ytterligare några sådana är planerade. Nyligen invigde vi till exempel dagvattendammar på Prästängarna nere vid Krusbolån i Fors. Och vi har invigt groddammar i Alby naturreservat förra veckan, om jag minns rätt, var det förra fredagen. De har en hästevenemanget, tror jag. Det kanske inte är det. Det första vi ser nu när vi kommer in på slottsområdet är till vänster handelsträdgården, som ju är en väldigt välsorterad handelsträdgård, och här kommer en av hästarna med vagn och allt rakt framför oss.
För det har pågått, jag tror att den håller på att avslutas nu, det de kallar för hästfest. Ett arrangemang som då Nordiska museet som äger Tyresö slott och hela området då har valt att arrangera för första gången i år. Det är väldigt roligt att museet har efter flera år av att göra ingenting bestämt sig för att det ska hända mer här i det här området. Nu står det en bil i vägen. Jag kan inte packa. Och handelsträdgården här är faktiskt väldigt välsorterad kan jag konstatera. Det finns väldigt mycket växter och blommor att införsälja där och buskar. Så att det är väl värt ett besök, kan jag säga. Och om man väljer att parkera här och promenera ner mot ner till vänster så kommer man också då ömhet och annat. Och där ute brukar man också då och då ha konserter och teaterföreställningar och annat. Det är ett mycket trevlig miljö. Det är alltid lite spännande när vi gör sånt här att se vilka människor som finns ute på vägarna i området liksom. Som sagt, hela slottsområdet ägs ju idag av Nordiska museet och de har ju nu påbörjat en ny renovering av många av byggnaderna eftersom det har varit en period av mindre satsningar på området. Den senaste större renoveringen gjordes på 90-talet, men nu är man då i full gång igen med att sätta, få det här i helt och jättefint skick. Och om vi stannar till här på toppen mitt för borggården så kan vi prata lite om slottet och dess historia. Själva huvudbyggnaden på slottet är då det till vänster här. Den är i princip orörd sedan 30-talet då Claes Markis Lagergren dog. Han var ju den sista privata ägaren. Han lämnade ju då slottet i arv till Nordiska museet. Nordiska museet fick då också 1 miljon riksdaler eller 1 miljon kronor för att underhålla slottet. Och rätt investerat hade ju 1 miljon från 1934 varit rätt mycket pengar idag, men vi kan bara konstatera att de har inte investerat rätt för pengarna är slut. I den vänstra flygeln finns det restaurang och servering med terrass ut mot fruktträdgården. Det är väldigt bra, väldigt fint. Det finns festsal och konferensmöjligheter och man kan ha alla möjliga olika events här i den västra flygeln av slottet. Det finns också en fin vinkällare nere i källaren då förstås. Och det mesta av inredningen som finns idag är i empiriestil från 1800-talet. Och slottet omges i huvudsak av en engelsk park som alltid är öppen för allmänheten. Och då finns också då som jag nämnde Notholmen med café och olika konserter och evenemang som man kan gå över till. Där ligger också kommunens gästhamn. Slottet började byggas 1620 och såklart 1634 och det byggdes av Gabriel Oxenstierna, mindre känd lillebror till den mer kända Axel Oxenstierna. Han som indelade Sverige i län, skrev om alla lagarna och införde skattemyndigheter och annat sånt. Ondskefullt. Det ursprungliga slottet hade en sluten borggård så då fanns det alltså en byggnad eller en flygel även åt det här hållet så att säga. Men den revs när det inte längre var modernt. Från början fanns det också mer kraftigare, brukar man säga, tornspiror än vad det är idag. Mer spetsigt så att säga. Det var den tidens mode. Efter att Gabriel Oxenstierna dog så gick slottet i arv då till hans sonhustru Maria Sofia Delgarde som jag nämnde. Hon fick det i morgongåva. Hon lät ju då bygga upp mycket av den industriverksamhet som fanns för kommunen i Nyfors, vid Folbrinken och Uddby där det fanns strömmande vatten. Hon tillverkade allt möjligt, linolja, kopparplåt, det mades mjöl och hon hade monopol på att sy kläder till den svenska armén. Och på den tiden så var den ju större än vad den är idag och var ute och krigade i hela Europa. Så att hon gjorde en insats på det sättet kan man säga. Hon var verkligen den tidens Wallenberg. Hon var väldigt skicklig i affärsvärlden, säger historien.
På 1700-talet så var vi ju i Sverige i krig med Ryssland och då härjade ju ryssarna den kusten i Roslagen och södra Stockholms skärgård hela. Men Tyresö slott stod faktiskt kvar, det var ingen som kom hit och brände det. Det påstås, möjligen inte sant, att det skälet till att ryssarna inte tog sig in i den här viken och brände slottet var att Maria Gyllenstierna, som på den tiden var slottsfrun, helt enkelt rev en av slottets tornspiror och brände granar vid stränderna längst ut i Kallfjärden för att lura ryssarna att andra ryssar redan hade varit här. Det verkar ha funkat, om det nu är sant, för slottet står kvar. En mer trolig förklaring till att slottets torn förändrades var väl kanske att mordet förändrades och i mitten av 1700-talet när Carl Fredrik Schäffer bodde här, han var Gustav den tredjes guvernör och riksråd, då byggde man om enligt då Gustav den tredjes smak och idéer eftersom herr Schäffer var väldigt imponerad av kungen. Så då förändrades exteriören väldigt, väldigt mycket, takprofilen bland annat. Gustav den tredje, han varit ute bara mördad på maskeradbalen långt innan det, eller ett antal år innan det, gjorde han ju som jag tror möjligen enda person i svensk historia statskupp i Sverige och avslutade den så kallade frihetstiden. Men då var han ju orolig att tänka om detta inte lyckas, det vill säga att då parlamentet på den tiden skulle slå tillbaka och han då skulle bli jagad bort. Då hade han lagt ett skepp här nedanför slottet. Så han skulle, om det gick åt skogen, fly från Tyresö och lämna landet. Nu lyckades han ju med detta och blev kvar som kung i ett antal år innan han sedermera då blev mördad. Slottet gick i arv i princip, eller bara på kvinnosidan i 200 år, ända till början på 1800-talet. Den sista privata ägaren var då markis Claes Lagergren och han köpte slottet 1892 och donerade till Nordiska museet då 1930 och han tog över den när han dog. Markis är ju då inte en normal svensk adelstitel utan det beror ju på att han var adlad av påven i Rom. Han var då på ett av påvens sändebud i Sverige. Lagergren föddes utanför Hallsberg på bondgård och var ganska fattig och hade egentligen inte alls den bakgrund man kanske skulle tro med en person som tog sig ända till Rom, blev katolik och skickades tillbaka till Sverige och köpte upp allt det här. Men han var en smart kille, han både utbildade sig och gifte sig med en rik, mycket, mycket, mycket rik arvtagerska från USA som heter Caroline Maroney. Och hon betalade för alltihopa. De fick inga barn tillsammans, men det handlar om att få barn med andra personer i Tyresö. Vi säger så. Det är väl vad vi kan säga om slottet just här och just nu. Det är väl värt ett besök. Och det känns jättepositivt att Nordiska museet vill satsa mer på anläggningen och att vi tillsammans med dem kan utveckla och få mer att hända här. Nu rullar vi ner mot kyrkan och ser att vi vare sig kör över hundar eller hästar. Tyresö kyrka som då kommer att dyka upp här runt kurvan på höger sida byggdes 1633 eller började byggas runt 1630 för Gabriel Oxenstierna, han som då ägde slottet och lät bygga det. Han tyckte inte att det var kul att åka till kyrkan långt bort utan han ville ha sin egen församling och sin egen socken och fick då tillstånd av att bryta ut Tyresö ur Österhaninge och Brännkyrka och bilda nya Tyresö socken liksom. Så att och då började man bygga denna. Ja, ah, men vad bra, vad snällt, tack. Ja, vi åker alltid den här vägen. Varje år. Men du vet inte om I alla fall så byggdes kyrkan färdigt och invigdes 1636. Man började bygga den 1633. Man fick 1636 godkännande av biskopen i Strängnäs att bilda ny socken och bli sockenkyrka då, så här, för Tyresö. Och det var då Oxenstierna som skänkte marken som man byggde den här på. Kyrkan är byggd i tegel och det kommer från det egna tegelbruket. Teglet har lite olika nyanser för den byggdes i lite olika omgångar. Eftersom det var lite pest och kolera och sånt som drabbade folk som jobbade med detta så var det ett lite uppehåll i bygget då.
1640 invigde man kyrkan med att begrava Gabriel Oxenstierna. Så han fick aldrig se den färdigt. Det var biskopen i Strängnäs som gjorde det. Drottning Kristina var här och bevittnade begravningen. Begravningståget bestod av över 500 människor som kom från Stockholm och var här och festade i en vecka inför förstummade bönder i området. Det är idag en av landets populäraste bröllopskyrkor. Man måste boka i god tid om man ska gifta sig där. På tal om drottning Kristina så glömde hon sin bönbok i kyrkan. Det var faktiskt utställd i en monter där väldigt länge, men den stals tyvärr för några decennier sedan. Runt kyrkogården finns en bogårdsmur, det är inte så vanligt idag. Och på insidan sitter det 16 stentavlor som är namnen på alla gårdar, torp och industrier som hörde till Tyresö socken då 1640. Då hörde även Dalarö och Huvudskär hit. Och utanför muren finns det fortfarande ringar kvar där man då parkerade sitt transportmedel på den tiden, som naturligtvis var häst och vagn. Så kunde man binda fast sina hästar i sin egen speciella ring för det där. Tyresö kyrka har ju då sitt församlingshem här fram till höger, och de har också ett pilgrimscentrum med vandringar. In på vänster sida här, om man går över bron, så kommer man till området som där prinsvillan ligger och handelsborden och lakejvillan. Det kallas Lilla Tyresö. Där bodde ju då prins Eugen 16 somrar från 1894 fram till 1910 innan han flyttade till Valdemars udde. Han hade massor med vänner här och de bildade ett riktigt konstnärskollektiv, Tänk Skagenmålarna. Flera av prinsens mest berömda tavlor som Molnet och Stilla vatten är målade här i Tyresö. Molnet är målat bakom prinsvillan nere på ängen där helt enkelt. Vi samarbetar från kommunen mycket med Valdemars udde för att lyfta fram prinsen och hans konstnärskap och det konstnärskollektiv som fanns här i Tyresö. Uppe till vänster här ligger Tyresö bygdegård som var vår första skola. Där prinsvillan idag ligger, alltså Lilla Tyresö var det från, låg också det första föregångaren till Tyresö slott, den gamla gården. Och där, den ägdes då av Gabriel och Axel Oxenstiernas mamma, Barbro Bjelke. Och Barbro Bjelke, hon tyckte inte att sonen Gabriel skulle vara så kaxig och styra och ställa på hennes hus. Så att han fick bannor och började bygga sitt eget slott istället. För han tröttnade på sin mamma så att säga. Och vi firar också vartannat år har vi det nu för tiden medeltidsdagar där just vid Lilla Tyresö till åminnes av detta. Bland annat. Om man istället för att svängt höger som vi gjorde hade svängt vänster när vi kom ut från kyrkan och slottet där, så kom man ut till den sydöstra delen av kommunen, alltså Raxa, Solberga, Bergholm, och är hela vägen vidare till slut till Visvas som är en gammal bymiljö längst ut där vägen slutar. Där ligger också båtbryggor och båtklubbar och annat, och det finns flera badplatser efter vägen och sådär också, och många. Och man är då i kanten av Tyresö nationalpark, så det finns utmärkta möjligheter att parkera där för att vandra i nationalparken. Nu återstår bara att köra tillbaka till Tyresö centrum och avrunda detta. God tid före klockan 2. Så finns det ett konstverk som är gjort av en berömd konstnär som heter Herta Hilfon. Det är den statygruppen som man kan se under trädet till höger där. Egentligen lämnat Tyresö strand och passerar just nu igenom den del av kommunen som heter Rotvik. Vi kommer alldeles strax på höger sida ha Rotviks gård som är en av de gamla gårdsmiljöerna som fortfarande delvis är bevarad i alla fall i kommunen. Den kommer fram här precis till höger. Där finns idag en företagshubb. Så att det sitter en del småföretagare i de olika husen där. Trevligt och bra initiativ från lokala näringslivet.
Nu kommer vi över i Öringe, som är ett område med väldigt mycket radhus, parhus och en del villor också för den delen. Om man för ner här på höger sida ser man ju väldigt mycket av de radhusområdena. Nere i Öringe finns naturligtvis också Öringesjön där man kan bada. En väldigt liten insjö. Den är inte särskilt djup heller, den är bara 4 meter djup. Så att den är... Ja. Ibland måste man pumpa ner syre där på vintern så att inte fiskarna ska dö. På vänster sida ligger Fårdala gård som är ridanläggningen i Tyresö. Bakom träden här. Bakom träden här ligger också Petterboda återvinnings- eller kretsloppscentral. Där man lämnar sitt trädgårdsavfall eller annat avfall som man vill bli av med. Det här är då Petterboda företagsområde där också bussgaraget för Nobina ligger bland annat. Hela Tyresövägen då, som vi befinner oss på nu, kommer att byggas om. Första steget är att det börjar om någon vecka här nu att vi sätter spaden i jorden för att göra omgång och cykelbanor och busshållplatser runt den här rondellen. Och så småningom ska den här rondellen i steg 2 om ett år få ytterligare en fil så att den är dubbelfilig. För sen ska vi också steg för steg anlägga ett tredje reversibelt körfält hela vägen från korsningen vid Bollmoravägen och McDonalds och golfbanan fram hit till den här korsningen. Och sen ytterligare ett steg vidare förbi ridhuset bort mot Tyresö strand. Eftersom det blir mycket köproblem på den här vägen. Här på vänster sida ligger också leklandet Katars som har massor med kul aktiviteter för barn upp till kanske 8, 9, 10 år. Lite karuseller och sånt finns också. Vänstersidan nu kommer en stor grön plåtbyggnad. Det är Rackethallen eller Tyresö Sportcenter som de heter. Tennis, badminton, squash och annat man kan ägna sig åt där. Och på höger sida har vi vår golfbana. Som visserligen inte är den svåraste golfbanan att spela på i världen, men den har i alla fall 18 hål. Själv spelar jag inte golf så att jag kan inte riktigt bedöma det, men i alla fall. Det är också därför som det står en golfboll i den här rondellen. Två gånger om året vinner skönheten över golfen och då tar vi ner golfbollen och sätter antingen upp en julgran eller vår påskpyntanläggning. Med 3 ton tunga målade påskägg i betong. Det var nämligen så att vid ett tillfälle försökte någon stjäla dem och upptäckte att det var inte så lätt att stjäla 3 ton påskägg. Nu kommer vi att svänga tillbaka in på Bollmoravägen och tillbaka till centrum. Den lite svartgråa byggnaden som ligger snett framför bussen nu och som man ser till höger när vi svänger upp, det är Tyresö Aquarena som är simhallen och äventyrsbadet. Och det är då något så ovanligt som en simhallen som inte kommunen har byggt, utan den är byggd av ett privat företag. I en så kallad OPS-lösning, offentlig-privat samverkan, där kommunen köper då tjänster av dem motsvarande simklubben och simundervisning och sådana där saker. Sen får de göra vad de vill med resten och det här går väldigt bra för dem så de har nu planer på att bygga ut, vilket är kul. Den invigdes, nu ska vi se, var det 2013 va? Eller 2012? Ja, den har inte funnits så länge i alla fall. Det finns faktiskt väldigt många andra kommuner som håller på med den typen och har varit här och tittat på detta och det är nu några andra som också bygger på det sättet att man inte då gör det som en stor kommunal investering utan väljer att göra det ihop med andra aktörer. De som vet historien i Sverige vet ju också att på 60-talet hade vi precis som idag mycket stor bostadsbrist och då stiftade man en lag i riksdagen som heter Lex Bollmora. Det var grunden för det så kallade miljonprogrammet och då gjorde det möjligt för Stockholmshem och familjebostäder och de bostadsbolagen i Stockholm att börja bygga utanför Stockholm. Och de allra första husen som byggdes i miljonprogrammet är de som står på höger sida här. Jag tror att det är det som är bakom det här som är det allra första miljonprogramshuset i hela Sverige. Tyresö hade före 1960 5000 invånare och sen ökade vi på 10 år till över 25000. Så det var en explosiv utveckling då. Mycket mer än vad det har varit något decennium sedan dess eller nu eller i framtiden kan man säga.
Räknat från 1960 till 2010 så är det ingen kommun i Sverige som har haft en större befolkningsökning än vår. 620%. Nu är vi tillbaka i centrum. Vi ska svänga ner och släppa av alla där vi började vid Nordeabanken. Och kan väl bara säga så här att det var trevligt att så många ville följa med på den här turen i år. Och jag hoppas att ni har haft trevligt och att mina skämt har varit de mest briljanta ni har hört sen ni såg David Batra på tv senast eller något i den stilen. Jag tvivlar, men ändå. Och vill man veta mer om Tyresö så finns det väldigt mycket information på kommunens hemsida. Det finns information om kommunen på våra tre olika bibliotek. Det finns lite olika böcker utgivna om historien i Tyresö och de går att köpa till exempel på Tyresö bokhandel här i centrum. Men en del finns också i kommunens servicecenter. Det var ungefär det jag hade tänkt säga. Alla naturligtvis hjärtligt välkomna att höra av sig om man har frågor om vad som händer och sker här i Tyresö, antingen till våra kommunala förvaltningar eller till någon av oss i politiken. Och jag nås både på mejl och telefon om man vill mig någonting. Det är alltid trevligt att prata med engagerade människor i kommunen. Och kan jag också säga att nu ska vi se. När vi kliver av här så kan man följa med om man vill upp en liten sväng bara förbi biografen här inne på torget och se den och höra lite om vad som händer där. Det var det jag skulle säga, eller hur? Ja, nu gjorde jag rätt. Det är fantastiskt. Det är inte varje dag man gör rätt, kan man ju säga. Om man äger en elbil eller funderar på att köpa en elbil så har vi en speciell laddningsstation här. Det finns ju naturligtvis laddplatser både på den här parkeringen och på flera andra parkeringar. Men det här är en snabb laddningsstation. Om man har ett tomt batteri och stoppar i handsken här så får man ett fulladdat batteri på 15 minuter. Vilket är väldigt snabbt då i elbilssammanhang. Det systemet kallas för Shademo, vilket är japanska för medan jag dricker te. Så det hinner man ju faktiskt göra på en kvart, om man är lite effektiv. Så, stort tack hörni. Hoppas ni får en fortsatt trevlig dag. Jag sticker.